Ja, det är nästan varje gång när det är fart. Ja, stopp den bollen. Nu förstår jag inte. Tack så mycket. Och så började jag blinka. Det gör vi så smidigt igen. Slänga sig. Åh! Ja, det måste han ju bara. Det är för Barcelona-stil. Vänster, vänster! Kom ut, kom ut! Bra. Men grön 2 och grön 4 har vi fått. Fast min kamera. Det är lite omöjligt att se. Det är inte bra som det är. Det är inte bra som det är. Det är inte bra som det är. Nej, duktig han den blonde. Hanna, du, jag är också mycket bra på sexan här. Hur mycket har du kvar? Oj! Det är för Barcelona-stil. Hålla koll på offside, det kan vara.